Okie dokie, you know how it is. T-Dwarfz, back with another banger. Oh yeah. Here we fucking go. Jag har ingen körkort, men jag kör bil ändå. Jag går före i kön på ICA, jag hade bråttom. Jag kastar sten på polisen på helgerna. Yeah. Jag sätter fast tuggummi under era bord. Yo. Jag har två pistoler i min bakficka, men du får inte se dem. Mina grabbar betalar inte bussbiljett, vi går istället. Jag kan inte läsa eller skriva. Jag vet inte vart skolan ligger. På söndagar går jag inte i kyrkan. Jag är inte religiös. Domstolen är mitt andra hem. Jag bor också hos mamma. Min kompis Anton har rånat en bank. Jag har snattat godis på Coop. Skojar bara, jag skulle aldrig göra så. Jag springer i hallen, även om jag inte får. Jag hade bråttom då också. Jag kör över katter med min bil, även fast jag inte har körkort fortfarande. Jag läser inte reglerna när jag spelar spel. Yeah.